Hej och välkommen Emma till VP-podden. Tusen tack. Så kul att vi till slut fick ordning på det här tycker jag. Ja, Ja, det precis. är hyggligt att bli bett. Ja, jag har varit på dig några gånger under året så. Ja. Och nu så till slut så fick jag med dig över på den här sidan. Ja, men det var kul. Jätteskoj. Vi kan väl börja med de flesta inom EVPL i år i alla fall har ju sett Jonnys namn och Jonny gör en väldigt bra säsong så. Men först och främst så tänkte jag att du skulle få berätta lite vem du är och din historik med hundar och hur du hamnade på weightpull-sidan så att säga och träna och sedermera tävla i weightpull också. Ja. Nej, først egentlig så har jeg egentlig bare alltid hatt husky i starten. Egentlig drivet med det og konkurrert lite grann innenfor rallylydighet. Og så gått masse tur, da. Det er liksom det egentlig er det jeg driver med. Men så fikk man barn, og da var det ikke Det var liksom ikke Når de ble gamle, de huskyene, så kunne jeg ikke få nye huskyer, siden de krever såpass mye som de gjør. Og da fikk vi en liten Jonny, en Griffon. Ja. Og han var jo med de gamle huskyene og gikk tur, så han har egentlig alltid lyst til å være med og trekke sånn som de andre. Så de første gangene han var med og trakk, da kjøpte vi en sele fra Nonstop som hadde små nok størrelser, da. Og han bare elsket det, han bare trakk som en gud, han var liksom først av alle de store hundene, og trakk, og han bare digget det. Og så vi gikk jo tur, vi går mye tur egentlig. Og så var det ei som tipset meg om dette her på dyrebutikken her borte ved meg. Og da var jo bare 10 minutter, 12 minutter fra meg til en weightpull-klubb da, hvor vi fikk teste dette. Og han bare digget det. Jeg tror det var på andre dagen på trening så trakk han tom stor vogn. Oj. Ja, han elsket det bare med en gang. Ja, det var väldigt Fantastiskt ju. ja. Så Jonny tror att han är en husky helt enkelt. Ja, wannabe Ja. husky. Ja. Ja. Ja, vad kul. Men då har du egentligen, du har haft hundar i hela ditt liv eller? Ja. Är den, ja. Mamma og pappa hadde border collie, og så når vi begynte med litt hest, så måtte vi ha en hund som kunne løpe langt, og da gikk vi over til husky. Og så har det bare vært husky siden da. Precis. Mm. Ja, men vad skoj. Och vart för det hör ju de flesta i alla fall. Du är ju från Norge då, så att vart i Norge finns du någonstans? Jeg bor i Tønsberg. Om 2 timer fra Oslo. Okej. Mm. Så vilken weightpull-klubb var det du testade på hos? Vestfold Weightpull. Ja, där finns det ju rätt många nu då ju. Och det ser vi ju i sig det borde jag ju listat ut. Jag ser vad du har tränat någonstans på deras fantastiska inomhusbana där ju. Mm. Ja, kjempefin bane. Ja. Ja, den har ju tagit, för en nörd som mig då, så har den ju tagit inomhus- och matttävlingar till en helt ny nivå. Så att det är ju skithäftigt. Ja. Men du, hur gammal är Jonny då? Han blir 3 i januar. Okej, ja. Häftigt, så pass ung ändå. Och för en svensk då som bor i södra Sverige till att börja med, så gå på tur har jag ju hört talas om, men det handlar om att man är ute på skidor, va? Eller är det på skidor eller är man ute utan skidor också när man går på tur? Ja, vi går utan ski också. Okej. Ja. Ja. Okej, ja men det är bra. För referensen då till en sydsvensk är ju, det är svårt, det är ju, gå på tur hör jag när jag tittar på längdskidåkning liksom. Att norrmännen går på tur. Så att okej, så att det, ja. Och då brukar ni ha hundarna drar lite som canicross
Ja. Ja, typ. Ja. Ja. Okej, då Men förstår jag. Johnny syns det är mye gøyere å trekke kjetting. Ja. Og hvis jeg har han i bånd, så jobber han hele tiden. Han bare trykker på hele tiden. Så jeg passer på enten han løs eller på kjetting. Okej, ja. Og han tar med kjettingen opp og ned, inn i skogen, overalt, liksom. Man passer på at han holder seg på veien når vi har tung kjetting, men han jobber som en helt. Jeg er helt fascinert. Vad häftigt. Det har kommit bara helt naturligt för honom från första början. Ja. Akkurat som han hadde gjort det hele tiden. Så når vi tok første gang på rails, så fikk jeg jo helt sjokk, for da klarte han, det var første gang vi prøvde rails, og han dro 130 pound for pound. Og ja, han bare yes, jeg kommer, og så jobber han skikkelig bra på. Ja. Ja, nej, för det ser man ju tydligt när man har tittat på livestreamen också, att han jobbar ju stenhårt och det finns ingen tvekan alls från hans sida, utan han vet vad han ska göra och han älskar att göra det. Ja, han syns det er kjempegøy, og bare få den rosen hvor flink han er, det bare, tror jeg betyr veldig mye for han, da. Ja. Så att, Ja. men och som sagt, han är uppvuxen med stora hundar. Har du någon husky kvar just nu, eller? Nei, siste husken tok jeg i mars. Vad häftigt. Inte att du fick ta bort, men att han liksom... Ja, vi har ju... Jag vet inte om du har lyssnat, men både jag och Tobbe har ju genom hela året pratat en hel del om Johnny. Och framförallt Tobbe är ju helt förälskad i Johnny då. Och det är så extra skoj när det är en så otippad ras, faktiskt. Ja, absolutt. Jeg så når du la ut den med en mops, jeg bare, wow, er det en husky? Nei, en griffon, men jeg tror det var mops. Ja, men precis. Jag var inne och första bilderna såg ut som att det var en griffon också, men det var nog en mops också. Det är ju någon tjej, om den nere i Polen tror jag, som har en vad heter de nu, en border terrier också. Ja, det är kult. Ja, så att det är lite skoj. Så Ja. att och nu har vi ju, i Vestfold har ni ju många dvärgpinchers. Ja. Så att det har ju blivit lite, det är ju -5 och -10 som är väldigt mycket hundar där från just Vestfold. Ja, og nå kommer det også noen par til små pinchere og en chihuahua, tror jeg. Så det blir mange i -5. Ja, vad kul. Mm. Det är ju superroligt. Det var en sån klass som när den kom, jag kommer inte ihåg om det var nog precis innan pandemin där, 2019 kanske var första året -5 kom. Och då var jag så tveksam, eller 2018 kanske, men i alla fall, då var jag tveksam till om det skulle bli så mycket hundar där. Och nu är det en av de roligaste klasserna att titta på, för att det är... Ja. Och just för att det inte är de traditionella muskelhundarna, utan att det är dvärgpinscher. Ja, Og precis. chihuahua. Ja. Ja. Og Johnny. Och Johnny. Ja, men vad roligt. Det är jättekul ju. Men är det stor skillnad på en griffon och en husky? Jag förstår att en husky är väldigt mycket arbete, men i annat i övrigt liksom. Griffon är en sån hund som jag kan ingenting om dem egentligen. Jag känner igen namnet och jag har hört att de kan vara roliga. Det är ungefär vad jag vet liksom. Så att, men vad är de stora skillnaderna mot en husky? Förutom storleken då? Ja. Ja, nei, jeg tror kanskje husky er kanskje litt mer når de først er på jobb, så er de på jobb. Mens Johnny er liksom sånn klovn som bare, ja, jeg kommer nå, jeg jobber så hardt jeg kan, og kanskje ikke kan tenke så mye. Mens huskyene tenker kanskje litt mer, kan liksom bestemme, nå gidder jeg ikke mer. Det er liksom det eneste jeg tenker, at det bare, hva skjer? Johnny jobber til han nesten dauer, ikke sant? Han må sikler, for det er så tungt, men han bare jobber på. Så det er, ja, og så er han så liten, så det er liksom, det er lettere å ha med han overalt enn en husky da. Men det blir sikkert en husky igjen etter hvert. Ja, men det kan jag tänka mig. Det är lite, har man haft en viss hundtyp länge så vill man ju gärna fortsätta. Alltså det är ju något,
det sätter ju sig lite i hjärtat på en, liksom vissa hundraser så. Det gör ju det ju. Ja. Ja. Ja, det kjempefint å se Alaya Nei, jo, ikke det Alaya heter, den huskyen, og så Neon. Det kjempekoselig å se se husky da på banen Ja. også. Ja, ikke bare staffene. Nej, precis. Och vi hade ju Ja. det var lite fler ett tag. Framförallt Göran i Norge hade lite fler. Han har inte varit Ja. med i år, tror Han jag. han var med på NM Maximus, Ja, är det den heter? precis. Exakt. Ja. Så Göran tävlade jag mycket mot under 2015, 16, 17, 18 där. Då hade såpass han länge. flera hundar då. Så vi får väl hoppas att han kommer tillbaka lite med lite fler. Jag vet inte om, han har nog huskies eller om det är malamut. Han kanske har både och. Men det är polarhundar är alltid kul att se. Liksom. Ja. Och det finns ju många sådana i Norge, vet jag. En ganska vanlig ras. Ja. Ja, det är massa det i Norge. Ja. Mm. Det passar ju bra med snön och allting så att det förstår man ju. Ja. Ja. Ja, men du, jag tänkte så här lite smått innan vi går in på säsongen så när var det du testade på Wakebull första gången? Det var ganska nyligen ändå, va? Ja, det var första gången jag tog och testade den så var det väl jag fick min första sel till Jonny var väl i starten av november. Så vi prövade i slutet av oktober. Da begynte vi å trene 2 ganger i uka, og egentlig ikke så veldig mye mer enn det. Og så når snøen gikk etter februar, så testa vi kjetting. Ellers så har vi ikke gjort det før. Og Veronica de trygga oss veldig på at det var ja, bare meld dere på konkurranse, det går så fint. Og så gjorde vi det. Og så har vi bare tatt alt som en trening. Ja. Så ja. Ja, det har ju varit en bra träning under året kan man säga. Ja, det var väldigt gøy. Ja, verkligen. Men hur mycket har ni tränat under säsongen då? Och har ni kört vidare på 2 gånger i veckan eller hur? Nei, miljøet i klubben endra seg litt, så det endte med at jeg har kjøpt vogn her hjemme, men jeg har ikke fått lagd noe bane enda. Så det endte egentlig med at vi gikk tur mye her hjemme, og så passa jeg på å ikke trekke for mye kjetting, så jeg trakk kjetting et par dager i uka. Och så gick vi mycket tur hvor han gick lös då. Och när du går tur då är så sagt då är han kopplad i något midjebälte liksom så att han ändå har motstånd då eller han springer han bara Springer lös. Okej. Ja. Mm. Men det är ju ganska få han tar ganska små skritt och när vi går tur så går vi runt 2 mil. Så det prøver vi gjøre hver uke, 2 ganger i uka, 2 mil, och så resten tar vi mellom 6 och 7 kilometer om dagen. Okej, ja. Mm. Och när ni drar kätting, hur långt går ni då? 7 kilometer. Och det går så pass långt? Ja. Vi tar samma runden med kätting. Men kättingen hans väger cirka 2,2 kilo, och han väger ju 3,6. Ja, men precis. Det är ändå ganska mycket då faktiskt. Det som den hunden jag tävlade med sist då, han vägde ju 31 kilo ungefär, så det är som att han skulle gå med en 16-17 kilo då. Och det hade inte han gått så länge med. Kolla! Ja. Gärna Johnny! Ja. Men, nej, han syns det är väldigt gøy med kätting. Ja. Men, fortsätt. Ja, nej, han liksom när han får liksom jobba på så akkurat som att han blir sån stolt etterpå när jag tar av hela selen før vi kommer hem för en nedtrapping då efter att ha gått så pass långt med kättingen. Och då är han liksom Johnny Bravo, liksom bös foran, liksom höj och mörk. Ja, vad härligt. Ja. Vad kul. Det är fantastiskt ändå att det blir en sån belöning liksom. Då blir det ännu lättare att fortsätta ju. Ja, det är väldigt gøy. Ja, men och när det gäller vagnsträning och så, hur mycket sånt har ni fått till under året? Vi var ju så att säga på alla konkurrenser som var under hela säsongen, så det blev inte så mycket vagnträning egentligen.
Når det ble over en måned imellom, så dro vi kanskje på 2 vogntreninger på en måned. Eller så har vi egentlig hatt litt sommerferie, og bare hatt det koselig på tur, for det har jo vært ganske varmt her i Norge også. Ja. Mm. Ja, men vad roligt. Det är så häftigt för att det blir lite annorlunda mot om man tittar på hur många andra tränar liksom, och samtidigt så ser man ju då för att det är inte bara så att Johnny har bara gjort ett fantastiskt år med många vinster, utan det är också så att han har ju tävlat mot EVPL-rekordhållaren varenda gång. Ja. Ja, i stort sett. Va? Jag tror att Lykke har varit med på alla tävlingar också. Va? Ja, Lykke vi liksom når vi skal på konkurranse, så er det ofte at vi på en måte avtaler litt sammen på hvordan at vi drar på konkurranse litt sånn sammen, da. Mm. Mm. Men det är väl, så ni åker tillsammans hela gänget liksom? Ja, ofte Ja. så gjør vi det. Mm. Det är ju smidigt när man har lite mindre hundar så, för man kan ju åka fler på en gång. Och sen så har väl Veronica har en rätt stor bil också, har jag fått för mig, va? De har någon transportbuss där liksom. Ja. Så ni kan ha väldigt många hundar. Ja. Det är smidigt ju. Ja. Ja, för att nu sitter jag och tittar också lite på säsongen då. Rent resultatmässigt. Och det ser ut som att ni var på... Det var inte så mycket tävlingar i år som det brukar vara, i och med att det bara var Sverige och Norge då. Men ni har missat någon enstaka tävling, tror jag, uppe i lite norrut i vad heter den nu då? Ja, i Häll där uppe. Trøndelag. Eller var ni med på den också? Den som var i Trondheim? Ja, precis. Ja, nej, den var vi inte med på. Då var jag på ferie. Ja, det får man ha det också faktiskt. Ja, man må det. Man får ha det. Men för annars är det ju helt galet, för det är ju bara första och andra platser hela året. Faktiskt. Vilket är helt galet. Och andra platserna har ju skett framförallt på rails då. Där Lykke råkar vara en av de bästa hundarna någonsin liksom, på just rails. Ja. Så att det förstår man ju. Men det är helt galet. Jag misstänkte att du inte hade förväntat dig att säsongen skulle se ut så här. Jag är säker på att vi skulle vara på sista plats alltid och inte kvalificera oss till någonting. Att vi bara kom som såna 2 såna klovner som bara tullar med detta här och inte tar det något seriöst. Det var det jag så för mig. Ja. Då är det ju extra kul liksom att det faktiskt att ni går in och vinner och gör, som sagt, det är helt, det sjukaste av allt är när ni gör 130 pound for pound i Vallberga på rälsen. Ja. Och ändå kommer 2. Vilket är, det säger ju en del hur bra Lykke är på räls då, va? Men det är helt fantastiskt är det. Ja, Lykke veide jo der på, når vi tok 130 på rails, så veide jo Johnny 4,1, tror jeg, eller 4,2. Så hadde han veid like mye som nå, så tror jeg vi hadde ligget litt tettere på Lykke. Precis. For nå veier de cirka like mye. Ja, men precis. Det blir ju väldigt, varje hekto har ju väldigt stor effekt när man väger så pass lite liksom, och ändå dra så mycket som ni gör. Det är ju helt galet. Ni har ju alltså men någonstans, det är helt sjukt, kanske runt en 80, nästan 90 pound for pound som snittresultat på året. Vilket är något, det... Första konkurrensen han så tog han 82-84 pound for pound. Vi tog första plats på första konkurrensedag. Så jag tog andra plats andra dagen, för vi fick besked om att ta det lite roligt siden det var första konkurrensen. Eller så hade jag säkert siktat att han fick träcka det han ville då också. Men jag tog andra plats då.
Ja, men precis. Ja, men första, andra plats och sen så är det 4 första platser i rad och sen så är det då lite, ja, lite andra platser i Sverige. När ni väl kom, ja, nej, det var Göteborg också, där vann ni ju. Ja, nej, Ja, men jag kollade 88,8 pound for pound är snittresultatet på året. Jøss, Eh, det er bra. fantastiskt bra. Ja, Eh, ehm, 406 poäng har ni tagit i år. ja. Ehm, vilket, vilket är helt galet för att nu ska vi se här. Om man tittar på hela, vilket gör att ni är på plats 103 genom alla tider sedan 2008 i sporten. Åh, Sen är redan på 103 plats i totalt tagna poäng då på en säsong. og det er bra? Det är jättebra. Oj, Eh, det är kult. Om man tittar, Lycke är ju, hon är på 3:e plats totalt och hon har tagit 1924 poäng. Och det är ju, men hon är på lite längre då. Men Åh, ja, så det här är samla poäng för alla åra? ja, Åh, så ja. det finns en maratontabell då på det. Ni kom ju 3:a i år totalt på poäng. Och bäst bland alla rookies då. Ganska överlägset faktiskt. Ja. Sjukt nog. Jeg visste ikke at det fantes sånn at man kunne få på en måte sånn der nybegynner-Rocky, da. Jeg visste ikke at man kunne få noen titler på det, så når jeg sto der på EM og bare fikk flere og flere titler, jeg bare What?! Har du Eller sett hur? hunden min? Ja. Ja, det är helt fantastiskt faktiskt. Det är jättekul verkligen. Och jag tycker det är extra skoj när man tänker på att under året, bara i år då, så har vi liksom Lycke, en dvärgpinscher som har tagit mest poäng och det har hon gjort flera år i rad. Och sen så har vi Papell som också hon är ju något i hästväg. Det är fortfarande en straffe ändå. Men sen så har vi då en Johnny, en Griffon på 3:e plats totalt i poäng. Årets rookie och så vidare. Jag kan tänka, du har ju någon bild där ni har ju rätt mycket priser liksom. Har ni fått under året, vilket är fantastiskt ju. Ja, det blev väl 11 försteplasser och 5 eller 6 andraplasser i løpet av året. Jag la ett inlägg på Instagrammen. Ja, som precis. uppsummering. Ja. Ja, det är helt galet bra ju. Jag förstår ju att det är en chock liksom som första säsongare och så. Ja. Ja. Det har varit väldigt kul att vara med och så är det extremt kul att vara i Sverige, syns jag, och konkurrera där. Så jag hoppas vi kanske kan komma oss till Danmark eller ett annat land i nästa år då. Precis. Nej, men det hade varit, det där är ju, normalt sett, Danmark har ju inte varit med i EVPL egentligen sådär tävlingsmässigt på många år då, men Finland brukar ju ha, nu har de inte haft något, de hoppas ju att de kan få till någonting nästa år. Det hade varit jättekul. Men vad är den stora skillnaden att tävla i Norge mot i Sverige? Jag vet inte, kanske det är lite högre konkurrensinstinkt i Norge. Mens det är väldigt fint sånn socialt sett i Sverige, da. Ja, det syns jag. Det är mycket mer höjt konkurrensinstinkt i Norge. Okej, ja precis. Ja. Internt så tävlar man lite hårdare. Och det blir ju lite så också för att i Sverige, ni är väldigt duktiga i Norge på att åka till Sverige. Medan svenskarna vi är ganska dåliga på att åka någon annanstans än i Sverige så att säga. Ja, men Safi och Birka har ju kommit några gånger till Norge då. Och självklart Katrine sina som är ett råbra. Eller hur? Ja. Precis, och där är det ju, det är de och sen så har vi väl Lina och Kevin har ju kommit över någon gång och Emily tror jag också, va? Mm. Ja. Så att vi har några som är duktiga i alla fall, men ni är betydligt bättre än norrmännen är betydligt bättre än svenskarna på att resa i alla fall. Det är väldigt tydligt. Tyvärr har det alltid varit så. Sen jag började tävla 2011 och det var likadant då. Vi hade i den förra svenska organisationen SVBA
så fanns det till och med ett år att vi fick bidrag från föreningen för att åka till andra länder. Så dåligt var det. Så pass. Ja. Så att, sen så blir det svårt för en del svenskar, som för Patrik då, när han kan ju åka till Norge, men han kan inte ta med sig Asker till exempel. Eller likadant med, nu tappar jag henne, med Linas, med Pansar, nej med Roffe och Harald till exempel. De får inte heller komma in då. Nej, så det är lite synd de så. også. Det hadde vært gøy også. Ja, fordi Roffe og Harald er jo også vanvittig gode. Jeg ser det hun legger ut. Jeg må spørre om tips, og sånn, for vi virker jo skikkelig gode på dette her. Ja, men eller hur? Det som är så skoj är ju att hela, om man säger, hela communityt är ju ändå väldigt, väldigt hjälpsamma. Så fort det är någon som frågar om någonting, så man får alltid hjälp liksom. Jag tycker det är riktigt häftigt. För det är också en sån där rolig sak när du som har kommit så pass ny in i det och varit inom sporten så kort tid. Hur har du upplevt mottagandet när man kommer in i sporten? Jag syns det egentlig har vært veldig fint, veldig bra. Men selvfølgelig når man som nybegynner tar for ofte førsteplass, så hører man jo litt da. Det gjør man jo. Det skal jeg være helt ærlig på. Ja. Men så blir det ju säkert. Och som sagt, de flesta har ju inte en sån första säsong som ni har haft. Så är det ju. Och det är nog oväntat. För mig var det oväntat liksom att en Griffon faktiskt är kapabel till det. Så, det ska jag vara ärlig att säga. Faktiskt. Men vi hoppas att det inte har varit så mycket så, utan det mesta har varit positivt ändå. Ja, det går bra. Det går bra. vi säger så går vi vidare. det var bra. Ja. Men du, jag är lite nyfiken på Griffonen som ras. Som sagt, jag kan ingenting om rasen. Är det en arbetsvillig hund överlag, eller råkar Johnny vara något unikt? Nej, jag vet egentlig ikke så mye om rasene heller, enn at det er en veldig morsom rase som går som regel overens med alle hunder, og de er liksom litt sånn, gjør alle glade rundt seg, og tuller ved leke med alle sånn. Johnny. Så jeg vet egentlig ikke. Når folk spør meg hvordan rase Johnny er, så sier jeg han er sånn sportsutgaven av Mopsen. Ja. For å forklare, for det er jo ingen som vet hvordan rase det er. Nej, precis. Ja, men jeg tror egentlig det er en slags rottehund som er på en måte jakte da, egentlig. Okej. Ikke noe arbeidsmaskin egentlig. Nej. Samtidigt så, alltså alla råtthundarna har ju ändå, det finns ju ett driv liksom. Det kan man ändå säga. Det kan man si. Jeg har fått mye tilbakemelding på at stakkars bikkja di, og hva er det du gjør med hunden din, och Ja, alltså man blir kallad allt möjligt så fort en hund får jobba lite fysiskt, och ännu värre om de tycker att det är kul. Då får man ju höra ännu mer nästan av någon lustig anledning liksom. Ja. Så jeg har lagt ut Ja, det er litt kjedelig. Og så jeg har med vilje da lagt ut video av treninger hvor man roper på hunden, eller roper på Johnny, sånn for å høre at det ikke er sånn at jeg står og kjefter og roper på han, nå må du komme hit. At hvor positivt vi snakker med han da. Precis. Det har jeg lagt ut med vilje, og da det er blitt mindre av sånn fjerne venner eller bekjente, men selvfølgelig, man hører jo litt da, selv om. Ja, men och framförallt så är det ju folk som inte kan så mycket om hund överlag, och framförallt som inte vet vad det är. De har ju ofta väldigt starka åsikter, verkligen, vilket är intressant i sig också. Ja. Men hur kommer det sig att det blev en Griffon då? Jeg var egentlig på tur opp i skogen, og så møtte vi på en svær, feit Griffon på 8 kilo eller noe. Og tenkte jeg bare, og så stoppet vi og snakket litt med henne dama, og alle huskyene bare elsket den. Så tenkte jeg bare, sånn skal jeg ha neste gang.
Ja. Vad häftigt. Men Mm. så de är lite sådär, de utan att vara elak, de ser ju lite så här, Mm. ja men lite småkorkade ut, om man nu ska säga. De känns lite happy-go-lucky och ja. Men det är en fantastisk egenskap liksom om de bara, alla gillar dem i stort sett. Ja, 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 det er mange som sier at han er stygg, men han er liksom sånn, når du blir kjent med han, så er han liksom styggsøt, da, som noen Ja, sier. ja men Ja. precis. Ja. Ja, för Mm. han är alltid här lite under, ja precis, ser lite Extremt. småsur ut, ja. Ja. Ja, veldig. Ja, vad kul. Mm. Och jag sitter och tittar på honom här när jag inte tittar in i det. För jag kan liksom inte, han har ju ett utseende som är svårt att man inte fastnar och tittar på. Liksom. Och Ja. det är riktigt, riktigt skoj faktiskt. Ja. Og det var derfor jeg tenker sånn, når vi kom på banen der og skal liksom, nå skal den lille bikkja der trekke flere 100 kilo, og så er han så stygg. Ja. Og så bare er han helt sånn, hva kan man kalle sånn gladmongo, Ja. og så bare tar den med seg likevel. Ja. Ja. Nej, men, för det ser man ju så tydligt också när man tittar på din Instagram och man tittar på träningsvideosarna. Det är väldigt tydligt att han tycker att det här är superkul, för att hela han är ju, han spritter ju utav glädje liksom. Han kan inte vara still, för så glad är han liksom. Ja. Ja, det er jo noen som har reagert på at jeg sier sånn stå, Ja. så mange ganger. Men hvis ikke jeg gjør det, så begynner han å bare gå med en gang. Ja, precis. Ja. Det är typiskt norskt då, för oss då som är lite elaka så. Nej, men vi brukar kalla det för norsk handling här då i podden. Och det är att man behöver säga stå många gånger till sin hund och den står ändå inte riktigt still. Roligaste exemplet som vi brukar ta upp, det är ju Ronja, Camilla Arnecke höll på förr i tiden. Hon var med i ett avsnitt för 2 år sedan. Hon hade en hund som heter Ronja. Och Ronja tjuvstartade aldrig, men hon sket ju i vad Camilla gjorde. Utan hon tittade på domaren, så hon såg när domaren gav ett okej-tecken, då började Ronja dra. Vare sig Camilla hade rört sig eller inte. Så att ja, det är något med ivriga hundar och Norge. Det är väl därför ni är så duktiga på det här också, antar jag. Ja, jeg vet ikke. Vi bare har det moro, vi. Ja, ja men det är jättehäftigt ju. Men du, jag brukar fråga så här vad man använder för foder. Inte märket, men fodrar du med torrfoder eller håller du på med barf eller något sånt där? Jeg råfurer med enten rå burgere, for det har vi vunnet igjen en god del av, eller så bruker vi egentlig mest mush. Ja. Mm. Det är smidigt när man har en liten hund, inser jag ju också, att då är det är ganska mycket enklare då faktiskt. Nej, men för det är ganska intressant att se, för jag har intervjuat en del amerikanare nu och där är det många som kör med torrfoder, och det är det även här, men i Sverige och Norge, men en stor majoritet tror jag av de som håller på med sporten här håller på med fastfoder kanske då framför allt. Det är alltid spännande. Ja. Men du, hur går tankarna nu inför nästa säsong? Nei, altså, vi skal ta en liten juleferie nå, og så skal vi gå og legge inn i hardtrening vi får klar for neste sesong. Ja. Det skal vi. Det ska ni göra, vad häftigt. Ja. Och hur går tankarna med träningen då? Är det fortfarande samma turer och på 2 mil och de här 7 kilometers rundorna också då? Ja, da tenker vi det blir som vi pleier, 2 mil 2 ganger i uka, og så tar vi 7 kilometer 3 ganger i uka, og det resterende tar vi med vogntrening da. Med ikke tung vekt, men med lett vekt. Bare sånn at han får den at han alltid lykkes i trekkene sine. Det er veldig viktig for meg. Ja, Att han aldrig får stopp. Precis. Det är ju en otrolig, framförallt i träningen är det ju superviktigt att de hela tiden lyckas då. Så att de mentalt håller kvar den där glöden liksom.
För Ja. den har han ju. Det kan man ju inte säga Ja. någonting annat. Nei, og den skal han få lov å ha så lenge jeg klarer. Det har aldri vært viktig for meg å få en førsteplass eller en andreplass eller en tredjeplass. Det viktigste for meg er at han bare elsker det. Och så bara stoppar vi där. Precis. Men Ja. det är ju fantastiskt att höra. Jag då för mig var det alltid viktigast att vinna. Så att det var det är så bra. Det är mycket bättre att ha den inställningen som du har. Jag tror det är mycket sundare för ens egen mentala hälsa också, tror jag faktiskt. Ja. Faktiskt så. Men nu vet vi inte hur mycket tävlingar det kommer bli och så där nästa år. Men planen är fortfarande att åka runt på så mycket som du kan, eller ja. Och finns det någon idé, någon plan eller tanke på att åka? Ja, men Danmark sa du lite så här, men då är det, där nere kör de ju en annan organisation. Är det något som skulle vara intressant att tävla med något annat än EVPL, tror du, eller? Jeg har ikke satt meg så veldig mye inn i det, for å være helt ærlig, for vi har bare tatt det som en trening på en måte. Men jeg har jo mange jeg kan spørre om sånne ting. Og så hjelper de meg å planlegge det litt og sånn. Precis. Ja, så jeg håpa det hadde vært veldig gøy også så konkurrert i Litauen, men jeg har også ønska å ikke konkurrere bare på rails, men også at man på en måte kanskje har en dag med rails og en dag med dirt, da. Det hade varit lite gøy, för han älskar ju dirt mycket bättre. Ja, men precis. Men och vi där trenger är det ju, åker man ut i Europa så är det nästan bara rails. Ja. Faktiskt. Ja, och han trenger jo treningen av rails også. Ja, så da... Ja, vad härligt. Men det är stor skillnad när han, tycker du, på rails och på dirt för honom? Ja, absolutt. Det er litt rart med den der veggene på sidene, tror jag. Och det underlaget. Precis. Ja, det är en väldigt annan känsla för tassarna. Och sen som sagt, det blir ju som att dra i en ganska trång korridor istället. Ja. Ja. Och så den väggen bak han blir ju väldigt hög för han. Så de som har bremser, de ser ju inte Johnny på backen där. Det är ju det har jag aldrig ens tänkt på, men det är ju sant. De har ingen aning om var han är någonstans. För det, ja, precis. Han försvinner ju helt där. Vad tror du, hade det varit lättare för honom då om man hade haft en rälsbana utan väggarna till exempel, alltså sidoväggarna? Det vet jag inte, för han har fått en ynglingsside nu och träcker till höger. För jag så när de andra i Vestfold var i Danmark och trakk, så var det ju inte väggar på sidan, och att jag så att Lykke gick ner och ner på sidan. Tänker jag, det kunde hända att Johnny också hade gjort. Det vet jag inte. Men vi må ju bara pröva. Ja. Ja, det går fint. För det är en sån sak som jag har funderat på en hel del, och det är ju just det med de här väggarna. Framförallt på rälsbanan då, att det är väldigt... Jag tror att fler hundar reagerar på det än vad vi är medvetna om, så att säga. Sen så är det ju skönt att de inte går ner från rälsen också. Ja. Så det måste man... Och för Lykke och Johnny så är det ju ganska lång väg ner ofta då. Ja, lite lättare för Birka att ta ett steg ut liksom. Det är inte lika... Det är inte hela kroppshöjden som hon ska hoppa ner då liksom, så att ja, det är lite annat där ju. Ja. Ja, vad häftigt. Men du, hur är Johnny hemma? För du har barn och familj så ju. Hur är han med, liksom, är han lugn och sansad där, eller är han full fart hemma också? Han är full fart överallt. Vi har ju också en katt. Men det är liksom där på rangstigen så är Johnny efter katten. Det är liksom, han är helt i bunn. Han är bara vän med alla, så länge alla är glada i han så är han strålande förnöjd. och jag misstänker att katten är större än vad Johnny är. Ja, det brukar vara så. Ja, men då är det här, han är bara en väldigt glad och god kille då, med andra ord. Ja, han är helt glad hela tiden. Ja, det är ju fantastiskt. Det är det absolut bästa. Han är ju gudabenådat söt alltså. Det är ju helt galet.
Men du, ni har ju hållit på lite med utställning och sådär också. Är det någonting som ni kommer fortsätta med eller? Nej, du Nej. spurte mig om han fick mat hemma. Allt för tynn. Han må doble vekta si og litt til for å kunne være en rasestandard, og så har han altfor lang nese for å være innenfor rasestandarden. Oj! Mm. Och det var ju som fasen, för att den är ganska kort och platt ändå, kan jag ju tycka. Men okej. Ja. De ska ha ännu kortare och plattare och så ska de vara mer tunnformade liksom. Ja, Ja, overvektig. Ja. Da får du champion. ja men precis. Ja. Ja. Det är tyvärr för vanligt i den världen då. Jag höll på mycket där innan också. Tyvärr så är det är lite amstaffen som jag höll på med var ändå hyfsat bra. Det var inte lika mycket, men det var många andra raser så såg man ju att det behövdes, hundarna behövde vara överviktiga och för att ens ha en chans liksom. Och det är ju tråkigt faktiskt. Men du, det var ju också lite spännande med tanke på nosen och så. Han har inga som helst andningssvårigheter och sådär. Han får det ibland, men det är inte så ofta heldigvis. Jag ser när vi är på utställning så ser jag det är fler som får det hela tiden under utställningen. Så jag är väldigt glad att han inte får det hela tiden. För tänk om han hade fått det under konkurrens. Det är mitt värsta mareritt om han kunde fått det då. Ja. Ja. Ja, det förstår jag. Det är ju, men när kommer det? Är det när ni är ute och det är kallt eller är det kan komma vid vilket som helst tillfälle eller? Ja. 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 Det finns ingen tydlig koppling där. Nej. För det där det är en sån läskig del med kanske vi inte ska grotta oss in i det, men det här med alla de här kortnosiga hundarna, det är en stor debatt där också då. Ja. Det är det. Ja, mycket debatter i hundvärlden. Ja, men vad kul. Men du, är det någonting sådär som du känner att vi inte riktigt har pratat om när det gäller Johnny som du vill lägga fram eller är det? Nej. Jag vet inte. Nej. Vi kom med Weightpoolen bara för att ha det göj och jag hoppas att det kommer många fler som också bara kommer för att ha det göj och inte ta det så seriöst. Och jag hoppas fler kommer och inte gruer sig så färt när det ska starta. Det är ju så många som får nästan lite sån angst på startlinjen när de ska konkurrera. Jag bara hoppas... Oj, man fick en raptus. Jag hoppas att flera folk kan komma och bara sänka skuldrorna och bara ha det göj. Och inte stressa så färt. Men det håller jag med om. För att det är... Kan man göra, det är ju i alla fall ett bevis på också att kommer man dit och gör det för att man vill ha kul så kan man få jättefina resultat och vara stolt över det. Men det viktigaste är att man är stolt över att man har haft kul och att hunden har gillat det man har gjort. Liksom. Och att resultatet i siffror, placeringar och vikt, liksom, det får komma i andra hand. Och jag tror nog lite att om man har den inställningen som du har så kommer man nog få fler bra resultat än vad man tror också. Ja, och så att man kommer i detta miljö så att man kommer och så får man massa fina vänner då. Som driver med akkurat det samma än att du ska gå med vänner som driver med utställning och syns det du driver med inte är bra för hund i det hela tatt. Precis. Nej, för där är det ju ändå, det måste man ändå säga. Jag var ju borta ett par år från sporten och samtidigt så är det lika kul. Jag är inte på så många tävlingar varje år nu då, men varenda gång jag kommer dit så känner jag ju att det är fantastiskt roligt och nu känner jag inte alls lika många längre när jag kommer dit. Men det är fortfarande alltid några av mina absolut bästa vänner i livet har man ju fått via den här sporten liksom. Så att det är ju den är ju magisk på det viset tycker jag. Och det är väldigt enkelt. Man har många samtalsämnen om man väl har börjat träna här. För man, som sagt, man kan grotta ner sig i träning och allt vad man nu vill göra hur mycket som helst. Liksom. Ja, vad kul. Men du, jag tycker väl att vi låter det vara där. Språket funkade ju bra. Vi var båda två lite oroliga. Men det funkade bra. Det var lättare att prata
med en norska än med amerikanarna, ska jag säga. Så att, ja. Så att, Bra. det tycker jag vi har gjort riktigt bra. Men då tackar jag så hemskt mycket, Emma, för att du ville vara med. Och jag hoppas att ni kommer ha lika roligt nästa år. Och att träningen går bra efter en välförtjänt, vad blir det? Vintervila blir det ju. Ja, juleferie. Juleferie, precis. Ja. Härligt. Tack så hemskt mycket. Ha det gott. Ha det gott.